Välkommen Thomas. Tackar så mycket. Vad gör du nu för tiden? Ja, rätt mycket faktiskt. Jag spelar för tillfället Sällskapsresan på Kina. Och som pensionär måste jag säga att jag har nog aldrig jobbat så mycket som nu. Sällskapsresan var min sjätte premiär i år. Så att jag arbetar egentligen alldeles för mycket för att vara så gammal som jag är. Men det är skojigt. Så jag har ju det, och sen en av mina huvuduppgifter numera är ju att läsa in ljudböcker. Och det tycker jag är väldigt skojigt, och det gör jag så mycket jag får. Så nästa fråga är lite udda kanske, men jag börjar från början. Hur var du som liten pojke? Var du snäll eller var du elak? Nej, jag tror att jag var väldigt snäll faktiskt. Jag är ett tredje barnet. Jag har en stora syster och en storebror. Så jag blev ju väldigt tuktad. Min storebror är väldigt mycket storebror, och min stora syster var hemskt mycket stora syster. Så att jag fick ju lära mig väldigt mycket av dem och hölls i viss tukt. Men jag har nog fått mig tillsagt att jag var väldigt glad, mycket sällan ledsen, mycket sällan upprörd och aldrig arg. Och elak tror jag inte att jag har varit någonsin. Jag kan vara sarkastisk, ironisk, jag kan vara rätt tuff om man förhandlar med mig. Men aldrig elak, vad jag vet. Men det var ju mina stora syskon som ledde, så att säga, ledet in i teatern. Först min storebror, som vi är uppfödda på Söder, och han kom till Medborgarhuset, biblioteket där, och fick se att där pågick barnteater. Elsa Olenius, som hon hette, den legendariska, hade barnteater där som så småningom blev vår teater. Och det där tyckte brorsan var väldigt intressant, så han började där och min syster började också där. Och från Elsa Olenius barnteater plockade sen alla barn som skulle delta i radioteater eller skolteater eller ungdomsbarnteater, som det hette på radion. Och även på teatrarna, så både min syster och bror spelade flera gånger i ungdomsteater på Dramaten. Brorsan spelade två säsonger när han gick på gymnasiet på Intima Teatern under Lorenz Malmstedts tid. Och sen kommer jag då och undrade, varför inte jag? Jag förstår inte det här riktigt. Blygsam har jag däremot aldrig varit. Så att jag påpekade det konstiga i att mina syskon fick vara med, men inte jag. Så att sen började jag vara med redan som 7-åring. Och då var det ju kanske framförallt Hylands lördagsprogram. Det här är ju innan tvn fanns i landet. Och varje lördagkväll var det då Hylands program från 7 till 8, tror jag. Och där ingick också alltid ett barninslag, en serie. Min första hette Vi flyger med Kid av Torsten Schütz, där jag spelade en indianpojke och en flygare. Och på den vägen var det. Så att när man sen hade lärt upp barn avstånd till micken, hur man vänder blad i manus utan att prassla för mycket, och förhoppningsvis en någorlunda naturlig replik. Sen fick de här barnen allt. Så att jag var mycket, mycket ofta under hela min skoltid på radion. Och har gjort alla barn i Shakespeare-uppsättningar. Har blivit ihjälslagen av Rickard den tredje, dränkt i vintunnan i Taun. Och så vidare. Så var det ju väldigt mycket skolteater och ungdomsteater på radio. Så att jag var jämt på radio efter skolan. Och jag och Lena Nyman tillhörde det där barngänget också. Så henne har jag jobbat med från 10-årsåldern ungefär. Och det var ju väldigt skojigt. Och alla skådespelare var ju väldigt glada. Så jag levde ju den tron att skådespelare är nöjda och glada människor. Och fattade långt senare att det var de, därför att det här var ju ett extra knäck. Radio var ju ett extra knäck, så att varje gång man fick ett jobb på radio, det innebar ju att man kunde kanske köpa en flaska vin till lördagen. Så därför var alla skådespelare på gott humör och ville också naturligtvis hålla sig väl med producenter och regissörer för radion.
Sen har jag ju sedermera lärt mig att alla skådespelare är inte glada jämt. Och alla skådespelare har inte extra knäck heller. Så att det var ett privilegium att få växa upp på det sättet. Så att teater, visserligen via radion, blev en hobby. En dessutom välbetald hobby. Jag har till exempel aldrig haft veckopeng i hela mitt liv. På den tiden kanske en veckopeng var en krona. Och på radio tjänade jag ju sådär 15 kronor i veckan. Så att min far sa, vad ska jag, du har veckopeng på, det är ingen mening med. Du tjänar ju 15 gånger mer än veckopengen. Så det har jag, vad jag kan påminna, aldrig haft. Men däremot på sätt och vis försörjt mig från väldigt tidig ålder. Från 14 års ålder kan jag nog säga att jag försörjde mig helt utan, jag betalade inte hyra hemma när jag var 14 naturligtvis. Men alla så här sportartiklar och kläder och böcker och allting som behövdes, det har jag nog betalt själv från mycket tidig ålder. Det är imponerande att du började redan innan du gick teaterhögskolan. Hur kommer det sig, den här omvända ordningen? Ja, som jag berättade så började jag som barn. Och det innebar ju att radio blev en specialitet eftersom det bara fanns radio. Och det kanske välgörande med det var ju att jag blev ju aldrig känd. För det är ju ingen som blir känd via radio. Det är ingen som känner igen den. Där är han. Utan, jag gick helt inkognito igenom den här tiden. Sen kom ju tv. Och då blev det tv för mig. Jag gjorde rätt mycket ungdomsteater på tv. Och jag spelade med, var med i tv-teatern. Men jag blev inte känd då heller. För att ingen hade ju tv. Det var någon enstaka som hade tv där man kunde gå hem och titta på onsdagens hockeymatch eller något sånt där. Men att gå bort och titta på tv-teater var ingen som gjorde. Det var ju först 58 när VM i fotboll gick i Sverige. Då slog ju tvn igenom. Och därefter började jag bli lite grann igenkänd och gjorde min första stora roll på tv-teater när jag var 14. Det var titelrollen i Pojken Winslow av Terence Rattigan. Och den ledde ju sen till att ja, jag fick filmroller. Och det var ju en förändring i mitt liv. Så när jag var 15 och 16 gjorde jag ju min första, ja, när jag var 14 gjorde jag Mälarpirater, det var min första film. Där jag spelade Erik, lillbrorsan. Den gick ganska obemärkt förbi. Men sen gjorde jag ju en film med Arne Suxdorf året därpå som hette Pojken i trädet. Och den fick en ordentlig genomslag. Så då blev jag ju plötsligt känd. Och som relativt söt 16-åring kom jag på första sidan på bildjournalen och fiktionalen och allt vad det hette. Det var, men för mig var det inte något märkvärdigt. Jag hade ju varit i yrket i 8 år redan ungefär. Så att, det var, jag var lite förundrad över att plötsligt så är det här så viktigt. Men det var ju den stora vändpunkten för mig. Suxdorf-filmen Pojken i trädet. Det var där jag tänkte att det här kanske kan vara något att ägna sig åt som yrke. Dittills hade jag haft det som en rätt välbetald hobby. Men jag tyckte det var kul. Och tänkte att jag fortsätter så här, va. Och så blir jag tandläkare och sen filmar jag på somrarna. Och gör en film. Det ska väl gå bra. Och sen kom jag ju upp i åren och upptäckte att det går nog inte att vara på det sättet. Jag kan inte vara tandläkare eller psykolog på höst och vinter och sen filma varje sommar. Så fungerar det inte. Utan då jag hade inte spelat så mycket teater, ska jag erkänna. Jag spelade teater i skolan. Vi hade en teaterförening i Kungsholms läroverk där jag gick som var väldigt livlig. Och där spelade jag ju med under många år, blev så småningom teaterföreningens ordförande. Men jag kan nog inte säga att det var något fantastiskt resultat. Jag var rätt stiff på scenen. Så att 1965, då var jag 21, på våren, då träffade jag två av mina goda vänner, Stefan Böhm och Roffe Skoglund, på en nattklubb. Den tidens innernattklubb. Som undrade om jag inte skulle söka scenskolan. Jag sa, förlåt, varför det? Jag har ju levt på det här sedan jag var 14. Ja, du kan spela radio, tv och film, men du kan inte spela teater.
Nej. Och det hade de alldeles rätt i. Och kan man inte spela teater, då kan man inte vara skådespelare i Sverige. Eftersom man är i grunden i alla skådespelare i Sverige teaterskådespelare. Sen om man är duktig, om man har tur, så kan man få film, tv, radio, dubbing etc. Men man måste i grunden ha en teaterutbildning, det är min uppfattning. Det finns egentligen inte några filmskådespelare i Sverige som i USA eller viss mån. Jag tror inte det finns ens i England, jag tror alla är teaterutbildade i England. Ja, då upptäckte jag att nej, det är alldeles riktigt, jag kan inte spela teater. Framförallt har jag inget kroppsspråk. Jag kan inte, jag vet inte hur man, jag hade bara suttit inför en radiomix här va, och pratat så här nära med väldigt låg röst. Jag har varit på tv där man behöver så här små medel. Man ler lite grann, så går det pang ut i rutan eller på filmduken, men på teatern funkar inte det va. Så att jag hade ett mycket begränsat kroppsspråk och ganska dålig röst. Så att rörelseövningar och rösten, det var det som jag fick med mig från scenskolan. Som var oerhört nödvändigt och viktigt för mig. Jag var på alla rörelselektioner, jag var på alla sång- och tallektioner. Till och med fäktning blev jag ganska duktig på faktiskt. Ja, jag har inte haft sådär jättemycket nytta av, men det var obligatoriskt. Jag har fäktats i en del, både på tv och på scenen faktiskt. Det är lite latcho. Om du hör ordet geni, hur reagerar du då i förhållande till det här med att man ska lära sig hur man ska vara på scenen, tala och så vidare? Ja, alltså jag tycker att det är väldigt farligt att kalla folk för genier. Jag har ju sett att när kollegor eller konstnärer blir geniförklarade så har de en benägenhet att tro på detta. Och själva vara övertygade om att de är genier. Och då tappar man, tror jag, helt fotfästet. Och tillåter sig saker och ting som man aldrig skulle göra om man inte var geni. Så att jag har nog aldrig träffat på någon som jag skulle vilja säga, det där är ett geni. Jag har naturligtvis sagt till många att han är genial, eller hon är genial. Jag vet ju skådespelare som jag har beundrat och försökt se vad är det de gör för någonting som gör. Vissa skådespelare har benägenhet att nå ut till salongen, upp till tredje raden. Och de skriker inte, men de har det som vi vanligtvis brukar kalla för utstrålning. Som jag tror är en förmåga att kunna koncentrera sig och uttrycka det man vill. Utan större åthäver, men med en oerhörd koncentration och en medvetenhet om det här ska jag få fram. Och det är det som gör att folk dras i blicken till de här människorna. Jag har sett i England, jag har sett i Sverige också. Plötsligt så kommer det in en människa och inte säger någonting. Och här pågår dialog och här pågår vad som helst, men ändå så, jopp, så tittar man på den här figuren och jag undrar, varför? Han säger ingenting eller hon säger ingenting, men är ändå den som man tittar på. Och det är väl genialt. Eller det är så nära man kan komma. Vad beror det på att vissa människor inte syns och att vissa syns omedelbart? Ja, alltså jag har försökt undersöka detta. En del tror att man med mycket stora åthäver och väldigt dramatisk klang och kan dra åt sig uppmärksamheten. Jag tror inte att det är fallet. Jag tror att kroppsspråk är någonting som man måste vara försiktig med. Det är lätt hänt att folk säger, nej, men varför vevar han så mycket med armarna? Och varför skriker han när han pratar? Men jag såg till exempel första gången jag såg Gudfadern. Så sitter då Marlon Brando med småpojkarna Robert De Niro och Al Pacino. Och man tittar bara på Marlon Brando. Och båda de här småpojkarna blev ju med tiden ganska stora. Robert De Niro och Al Pacino. Men de har inte en chans när de är samtidigt med Marlon Brando. Därför att, och han försöker inte
sno på något sätt. Va? Det finns ju möjligheter. Om du ser James Dean-filmer till exempel, så han har alltid massa hyss för sig. Han håller på och leker med ett rep som är väldigt distraherande för medspelaren. Men så naturligtvis lockar till sig blicken så här, vad fan håller han på med? Och sen tittar man inte på hans medspelare Rock Hudson eller ens Elizabeth Taylor. Det är fult. Det är ett trick som man får för att lura bort. Men däremot en som Marlon Brando, han håller inte på med någonting. Va? Han latchar inte eller håller på och leker med glas eller jonglerar med flasket. Han sitter bara och är, som jag sa tidigare, väldigt, väldigt koncentrerad på vad han ska uttrycka. Och han har heller inte några stora skrattscener. Han har inte heller några stora utbrott. Han har heller inte några ilskna scener. Han har 2 eller 3 utbrott per film. Men då blir det starkt. Då blir det oerhört starkt. När man tänker, varför blir den fan aldrig arg? Hur kan han vara så cool? Och så plötsligt, efter 68 minuter, så blir han arg. Och då blir det som man svimmar nästan. Jag tror att det är en förmåga att vara bara där i uppgiften. Utan att fuska, utan att hitta på saker och ting. Och det är, har jag försökt ta efter så gott jag kunnat. Sen finns det ju, det finns andra som jag har beundrat. Jag var på Kardemummarevyn när jag var 19 och fascinerades alldeles fantastiskt av Stig Järrels Fibban Karlsson, om du kommer ihåg honom. Det var en gnällspik med morotsnäsa och lite blommonstop som bara gnällde över regeringen och gnällde över allting. Va? Och jag vet inte hur han bar sig åt. Jag satt varenda kväll i sceningången, alltså ingången till scenen, för att titta, hur gör han? För folk skrattade åt allt han sa. Oavsett om det var roligt eller inte. Han hade en förmåga att säga, åh, nu ska ni skratta. Och det gjorde de alltid. Så det där försökte jag sitta och lära. Vad är det han gör som är så att folk kan inte låta bli att skratta? Det var väldigt skickligt. Och det är liksom en sort som han var fenomenal på. Men sen är det ju de stora skådespelarna som jag har haft äran att spela med. Det är de som har insett att teater är helt enkelt ett lagspel. Det går inte att försöka, det är jag som har största rollen, det är jag som ska ta största platsen, ni andra kan hålla er lite lugna. Det är jag som ska synas och det är jag som ska ha publikens ögon på mig. Det är helt dödsdömt. Man måste inse att det är ens medspelare som man behöver. Och de behöver förvisso mig. Och det finns, brukar jag säga, medspelare och motspelare. Motspelarna, de kan man inte spela med. De inbjuder inte till att nu ska du och jag göra den här scenen. Vi måste hjälpas åt, annars blir det inget bra. De riktigt bra skådespelarna som jag har spelat med, de får en liksom att han ställer krav, eller hon ställer krav. Keve Hjelm eller Margareta Krok. Man märker att de säger att nej, lira med mig nu. Och lyssna på vad jag säger. Och svara ordentligt. Och säg emot om du ska säga emot. Men gör det på allvar. Jag kommer inte att fuska. Och du får heller inte fuska. Men vi är här tillsammans. Och är du dålig så blir jag dålig. Och vice versa. Så de riktigt bra skådespelarna får en faktiskt att bli bättre än vad man egentligen är. Och åtminstone har det hjälpt mig. Jag kommer att säga, herre jösses vad duktig jag är med. Här går det inte att fuska. Här måste jag vara med. Här måste jag göra mitt allra yttersta. Jag får inte ha en falsk känsla. Jag får inte hitta på någonting. Jag måste vara där, jag måste svara. Jag måste fråga. Jag måste å andra sidan vara som ett radarpar på fotbollsplanen. Och jag får heller inte veta, det är ju ett så här urtypiskt exempel på folk som inte lyssnar på scenen.
De inväntar inte ens repliken. Och jag säger, men öppna inte dörren förrän jag knackar. Ja, vi vet att du vet att det ska knacka snart, men vänta tills det knackar, är du snäll. Och så är det med repliker också, va? Du ska inte veta vad jag ska säga. Då blir det ointressant. Du måste bli överraskad. Jag hade en medspelare när jag säger, jag ska berätta en sak för dig. Ja. Ja, du har faktiskt vunnit 50 000 på tips. Och varje kväll så säger den här motspelaren. Jag säger, ja, jag ska berätta någonting för dig. Ja. Ja, du har vunnit 50 000 på tips. Jag undrar, varför blir han glad? Så en kväll sa jag, jag ska berätta någonting för dig. Ja, din mor har dött. Va? Nej, jag skämtar bara. Förlåt, det var ett plumpt skämt. Nej, du har vunnit 50 000 på tips. Och då frågar jag, varför gör du så där? Därför att du blir glad varje kväll när jag säger att jag ska berätta någonting. Du vet inte vad jag ska berätta. Så vänta med det tills jag har sagt att du har vunnit 50 000. Och det är ett exempel på att ja, man är inte där i stunden. Man blir inte förvånad över repliker som kommer. Man vet vad som ska komma. Och då är det ointressant för publiken. Ett av de värsta exemplen jag har sett, det var jag såg Lorcas blodsbröllop på en teater. Och hela första akten är ju förberedelse för ett bröllop som ska då avsluta första akten. Och nu är det ju så att precis innan de ska gifta sig så blir bruden bortrövad. Och det är ju lite synd. Men då såg jag en föreställning där alla förberedde bröllopet men alla var rätt deppade. De var inte så hängde med huvudet och tyckte livet var eländigt. Så pratade jag med dem efteråt och sa att ja, tack för föreställningen, men jag måste bara fråga, varför var alla så deppade i första akten? Ja, men hon blir ju bortrövad. Ja, men det vet ju inte ni. Nej, det har du rätt i. Det vet ju inte vi. Nej, låt bli det. Ni vet inte vad som ska ske om en sekund. Då är det liksom, då är det inte här nu. Så därför är det så otroligt roligt att spela med skådespelare som alltså inte har en aning om vad jag ska säga. Vi har spelat den, vi har repeterat i 8 veckor. Vi har spelat kanske 40 föreställningar och de blir lika överraskade varje föreställning vad jag säger. Och det är underbart. Då lever det. Och det är bra skådespelare. Jag tänkte att du tar några exempel på det här. När det gäller Ture Sventon, praktiserande privatdetektiv, då du spelar den här engelske Lord Hubbard. Lord Hubbard. Ja. Julkalendern i SVT. Ja. 89. Och vi har haft Helge Skog här tidigare. Ja, Ture själv. Och berätta lite om någon rolig episod som du kan ha haft med Helge. Jag kan skratta lite själv också. Jag ska berätta för den roligaste episoden, eller vad man vill kalla det för, det var faktiskt inte i studion. Lord Hubbard var ju utstyrd. Så hade stora mustascher, röda mustascher och klädd i ja, nästan skotsk med remarkabel klädsel. Och jag hade fått en propp i örat som min hustru tyckte, ja men det löser jag. Så hon tog en sån här vattengummi plopp och stoppa in i örat och tryckte till och jag sa aj, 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 aj. Jag var sjåprig som min fru. Ja, och så kom jag till inspelningen dagen därpå och sa att jag har ädligt ont i örat faktiskt. Ja, men gå upp till doktorn här då. Så säger stelevisionsdoktorn då. Så tittade han och sa, nej men det här törs inte jag göra någonting åt. Jag har alldeles blod i örat. Så jag ringer till en öronläkare norr om Sturup, eller ja, vid Stureplan ungefär. Jaha. Och det fanns ju inte tid. Jag var i lunchen på mig. Det enda jag kunde göra var att sätta mig i bilen som Lord Hubbard. Och köra ner till Stureplan. Och så svängde jag vänster i Linnégatan. Där får man inte köra. Men jag tänkte, ja, vad ska snuten säga om de stoppar mig? Vet inte vem jag är. Jag är för fan Lord Hubbard. Släpp fram mig. Så att det var den roligaste episod jag kom på. Mm-hmm. Så öronläkaren tittade och sa, hör du, vem har gjort det här?
Ja, min fru. Ja, men stämmer det då? För misshandel. Så kom jag, ja, vad hade hänt då? Ja, öron. Innan hade gått. Men annars, det var ju väldigt skojigt. Julkalendern är något speciellt. Det är en kult. Och det är en ära att få vara med. Jag har gjort två julkalendrar. Den och Julens hjältar. Det var precis 10 år senare, tror jag. Och det är skojigt. Ja, sen tänkte jag att vi skulle tala om Tintin lite grann. Mm. Och mellan 59 och 1964, innan du gick teaterhögskolan. Mm. Och då träffade du Bert-Åke Varg, Lars Edström och så Åke Lindström, tror jag han hette. Ja. Kapten Haddock. Har du några minnen därifrån? Det vore intressant att höra. Ja, men jag tror dessvärre att du är lite tidsmässigt fel. Nu är jag fel. Ja, därför att det var 71-72 som vi började med på TV. Mm-hmm. Tintin. Det var ju senare där någonting, Hajsjön tror jag. Ja, hela 70-talet. Ja, det började ju med att en producent på Sveriges Television som heter Jan Brandhild ringde upp mig och frågade, vill du göra Tintin? Och skam till sägande så hade jag då inte någon större relation till Tintin. Jag var inget Tintin-freak. Mm. Eller ens fan. Jag hade inte läst böckerna. Men så läste jag böckerna och såg att det var ju väldigt skoja äventyr. Så jag sa, absolut. Så att Bert-Åke och Åke Lindström som gjorde Haddock, Lars Edström som gjorde Kalkyl och jag som gjorde Tintin. Och så var det... Ja, Bert-Åke gjorde den ena Dupontan och Fredrik Olsson gjorde den andra. Och sen var det lite massvis med bifigurer som studsade in då och då. Då kom ju det, kom ju 5 minuters avsnitt från Belgien. Det var ju 96 stycken avsnitt som vi då fick kontrakt på, 96 avsnitt. Och den, han som var chef för engagemangskontoret då, ringde efter några veckor och sa, det ska inte gå i 5 minuters avsnitt. Vi ska slå ihop dem till kvartar. Se där du. Och han, chefen där, Gösta Pettersson, han var ju jäklats med alla skådespelare i alla år och försökt pressa ner gagerna. Så vi sa, ja, det var väl synd det, Gösta. Men nu har vi ju kontrakt på 96, så då får det väl bli så. Ja, det får väl bli så. Så det ringde lite senare. Nej, men det går, jag går inte med på det. Jag får betala det här själv. Ja, synd det. Så vi sa, vi håller honom på halster ett tag, han ska få vara lite skraj en vecka. Men det är klart att vi inte kan ta betalt för 96 när vi bara gör 32. Så att, och det där blev ju så populärt, de här tv-snuttarna som vi gjorde. Så att Kupol, skivbolaget, hörde sig för och hörde om vi inte ville spela in det på long playing. Gammal vinylplatta. Jo, det gör vi gärna. Så att, ja, vi var erbjudna en hygglig summa med garanterat 10 plattor en om året, tror jag. Sen om det slog skulle vi göra resten. Men då jag sa det till de andra pojkarna att vi ska nog inte gå med på en enhetssumma. Vi ska nog ta royalty på det här, va. Lars Edström påstår att det var hans idé, men det var det inte. Det var min idé. Men han får gärna ta åt sig äran lite grann. Mm. Så att vi fick ju då 1% var och Bert-Åke fick 2. Det var ju en skillnad på, ja, vi fick väl 30-40 gånger mer genom royalty än om vi hade tagit ett sån här utköpskontrakt. Visserligen utspritt under 20-30 år eller ännu mer, vi får ju fortfarande pengar från Tintin. Mm. Ja, inte så mycket, men alltså det droppar in och det har droppat in i 40 år nu. Många länder. Hur många länder Tintin finns i? Ja, alltså vårat är nog bara, jag tror inte ens att det finns i Norge eller Danmark, utan de har nog gjort sina egna, men det vet jag faktiskt inte. Men barn har ju ännu svårare att förstå respektive nordiskt språk än vad eventuellt vuxna har. Så jag tror inte det är sålt mer än i Sverige. Jag har ju träffat många
som är på dagens personal eller fritids eller förskole heter det numera. Mm. Så säger, är du som är Thomas Bolme? Ja, tack ska du ha. Jag har hört Tintin i 30 år. Ja, det är inte mitt fel. Så att, nej, men det där har ju levt kvar och jag tror att generationen har lärt upp nästa generation och jag tror att de gamla vinylarna som sen blev kassettband som sen blev CD har en benägenhet att finnas kvar. Nu bestämde ju författaren R.C. att de andra figurerna jag har hittat på, de får ni fortsätta med efter min död, men inte Tintin. Tintin dör med mig. Och det är väl lite synd. Men han tyckte väl att nej, det där är mitt. Jo, samtidigt så har ju du arbetat med animefiguren Cobra och Kogo i Starsinger och så vidare. Ja. Fast de är inte lika kända som Tintin. Och det är därför jag försöker upprätthålla det. Att Tintin har burit upp svensk kultur väldigt mycket. Hur tänker du Tintins roll i svensk kultur? Ja, det där att de fortfarande, att det finns sånt intresse. Att det finns en hel förening som heter Generation Tintin. Som har massvis med medlemmar. De har engagemang, de har träffar. Jag blir fortfarande uppringd ganska ofta av Tintin-fans som ställer omöjliga frågor. Ja, hej, det, ja, jag heter det och det. Och jag bara undrar, vem spelade Müller i den där? Jag säger, jag har ingen som helst aning. Jag tror inte ens han som spelade Müller har ett minne av. För att det där gjorde vi, alla de här plattorna spelade vi in på 3 timmar. Ungefär va. Och Bert Åke som var regissör, aj, nu kommer en ny figur. Ja, den kan inte Hasse Lindgren ta den du. Och så in och gör den. Ja, och det där kan, Nygren ta, varsågod. Och där kan Mattias ta, så att jag tror ingen har en aning om vad de har gjort. Vi som gjorde Tintin, Handok vi vet naturligtvis. Mm. Men vilka som gjorde de andra figurerna, det tror jag ingen har en aning om. Mm. Men det lever vidare och det är alldeles uppenbart att det var ju en som var med i någon slags 10 000 kronors fråga på någon av kanalerna. Och han var då Tintin-specialisten. Och som 10 000 kronors frågan så fick han då, jag tror att det var 10 bilar. Och sa det, placera ut de här bilarna i rätt album. Och det gjorde han. Och jag hade inte kunnat pricka någon. På samma sätt som jag blev inbjuden till öppnandet av Tintin till sjöss. Jaha, är Tintin till sjöss, tänkte jag. Och så tittade jag tillbaka, han är alltid till sjöss. Han är med, har otroligt många olika båtar som han är på, som jag inte har tänkt på. Men det där kan specialisterna och det är intressant. Och det är bra ritat, det är moraliskt. Tintin är ju lite moralist tycker jag, men han kan ju inte riktigt med när kapten Haddock tar ett järn. Det tycker han är förfärligt. Han har inte mycket tjejer. Mm-hmm. Nej. Mm-hmm. Nej. Vad tycker han om dem? Ja, det vet jag inte. Vad tänker du? Ja, jag vet inte. Han har inte tid med dem i alla fall. Så att... Och jag har alltid undrat hur gammal han är. Va? Mm. Men han har ju... Alltså, tvivelsutan så är han ju journalist. Och han har flygcertifikat. Mm. Så han måste ju i alla fall vara 23. Va? Mm. Tror jag. Men jag vet inte. Och ingen annan heller. Men det är roligt när man kommer ut i världen. Jag var ju nere i Bryssel och gick in på Tintinmuseet eller Tintinaffären. Bägge delarna. Och så sa jag det. Då såg jag mina egna plattor fanns ju där. Va? Och då sa jag det. Det är jag. Oh. Det var stort. Mm. Får han mycket respekt för dig i Belgien? Ja, åtminstone där. Mm-hmm. Och,
Och jag har ju kunnat säga när jag varit utomlands att, ja, är du känd för något, brukar han säga. Ja, är Tintin berömd? Oh ja, ja, jag är Sveriges Tintin. Men jag ska tala om för att de här dataanimerade, japanska dataanimerade, de har också sin speciella kultgrupp. Det finns alltså, jag har stött på ungdomar som inte har en aning om vem jag är. Som aldrig har sett något som jag har gjort. Som aldrig har sett en film, ett tv-program, aldrig hört en bok. Men när jag säger ja, jag räknar upp vad jag har gjort och jag säger nej, nej. Och så Tintin, nej. Och så har jag varit Asterix i 3 filmer, nej, det har jag inte. Nej. Och så har jag gjort så här, ja, en hel mängd dataanimerade japanska filmer. Jaså? Som vadå? Ja, jag kom knappt ihåg vad de heter. Det gjorde vi på 80-talet, men den och den och den och sen Cobra och Starsinger. Va? Var du med i Starsinger? Herrejösses, det är sådana jag nästan inte vill prata om för det var så dåligt gjort. Va? Vad var du där? Ja, vad var jag där? Kogo tror han hette. Herregud, är det du som var Kogo? Jaha, känner du till det? Oj, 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 oj. Nej, det finns en slags liten kultgrupp. Ja, så lite vet jag inte. De kan allt om de här japanska filmerna. Mm. Mm. Och det förundrar mig. Mm. Jo, sen kommer vi till Pippi Långstrump. Mm. Du var röst åt någon där. Och så var det väl Obelix och Asterix som möter Caesar. Mm. Och då möter du Bert Åke igen där i den här serien. Som Bert Åke möter jag alltid. Möter du aldrig honom där? Ja. Möter du aldrig honom där? Alltså, dubbing är ju lite... Om du talar om de dubbade Pippi Långstrump. Ja, ja, det var ju Asterix och ja, nej, Asterix. Ni möts inte när ni gör det. Utan nej, det ja. Ja, jag gjorde ju de 2 första filmerna då, Kleopatra och Caesar. Mm. Och då sitter jag själv. Aha. Med regissör. Ja. Och det var ju Lars Edström som var regissör för bägge dem. Lars? Ja. Mm. Mm. Och det där har ju utvecklats något så fantastiskt, tekniken. När Åke och jag tillsammans, Åke Lindström och jag gjorde Haddocks och Tintin scener i Hajsjön tror jag det var. Då var det på den tiden de hade projektorer med filmslingor alltså. Så att, och sen kom det ett litet streck, nu är det 3 sekunder kvar, nu ska det börja. Och när den var klar så, medan vi körde den projektorn så laddade man den här projektorn, så det tog ju, ja det tog väldigt lång tid då. Och även när vi gjorde Asterix-filmerna så ja, det ska fixas och det ska komma. Man ska börja repliken när filmfiguren börjar repliken och man ska avsluta den. Nu, alltså jag vet inte hur många dagar vi höll på med Asterix, men ja, det tar sin tid va. Nu, om man ligger fel i den här nya digitala tekniken, det spelar ingen roll. Det fixar teknikerna. Så nu spelar man in på 3 timmar. Mm. Och det är ju ingenting att säga om nu, bara jaha, fint det. Ja, det flyttar vi. Jag sa, men jag kom ju in för tidigt. Ja, men det tar jag bort. Det höjer jag upp sen eller sänker ner. Jaha, jaha. Eller tätar ihop. Jaha, jaha. Bra. Mm. Men det är skojigt. Jag gillar att dubba. Det är ju... Dels ska man försöka hitta tonen på originalet. Det gillar jag i alla fall de som har gjort det. Första. Och sen så ska man ju hitta en rytmik i repliken. Och så ska man då naturligtvis börja när figuren börjar prata och sluta när den är klar. Och det där är, ja det är skojigt. Det är liksom att spela ett instrument lite grann. Och komma in på rätt ställe och sluta på rätt ställe. Ja, jag kommer väl nu att... Gå tillbaka lite grann till Dramaten. Ja. Då hade du att göra med Alf Sjöberg och Mimmi Pollack. Och jag undrar, inom parentes, även om du träffade Ingmar Bergman i något sammanhang i angående Dramatens föreställningar. Har du något att säga om det där?
alla omständigheter som du råkade ut för där? Ja, Bergman var ju så... ja, det var lite olyckligt. För att jag berättade om att jag hade gjort den här tv-teatern Pojken Winslow när jag var 14. Mm. Och den såg både Ingmar Bergman och Arne Suxdorf. Arne Suxdorf ringer upp dagen därpå och säger, ja, mitt namn är Arne Suxdorf, och klart, jag hade ju sett både Djungelsagan och Det stora äventyret, så jag visste vem det var. Och då säger han, jag såg er på tv igår, och jag tänkte, vilka er? Det var alltså den första människan som har sagt ni till mig som 14-åring. Och jag har en filmroll där ni skulle passa väldigt bra, va? Och så bjuder han ner mig till sitt ställe på februarilovet. Och jag tillbringar en vecka där, vi går igenom. Och sen i mars ringer inspelningschefen på SF och säger att ja, Ingmar Bergman vill ha med er i en film som ska heta Så som i en spegel. Naturligtvis. Man får två kanonerbjudanden som kolliderar. Men eftersom ja, jag tyckte Arne Suxdorf hade varit vänlig nog att ringa upp, bjuda ner mig, diskutera, gå igenom manuset och så vidare. Det var oerhört hygglig. Ingmar Bergman ringde ju inte upp själv, utan det var hans inspelningschef som ringde upp. Och så jag tyckte, jag tyckte faktiskt att han var lite arrogant. Mm. Fan, han kan väl ringa som alla andra människor. Och när jag till slut sa att jag kan inte bestämma mig här, va? Då fick jag träffa Ingmar Bergman. Och det är många omständigheter runt det där, men jag sa att tyvärr, jag väljer Arne Suxdorf. Och sen tog det 23 år innan jag fick nästa erbjudande att jobba med Ingmar. Mm. Och då hade jag återigen lovat bort mig att spela Vem är rädd för Virginia Woolf på Skånska teatern. Mm. Och då tyckte jag kan inte liksom säga att nej, tyvärr, glöm det, för nu har Ingmar Bergman bett mig att spela. Så jag tackar nej ytterligare en gång. Och en tredje gång. Sen blev det aldrig mer. Så jag brukar säga det slår rätt hårt när jag träffar folk från Hollywood. De säger, har du jobbat med Ingmar Bergman? Nej, men jag har tackat nej tre gånger. Va? Men det har bara varit så att jag hade gärna jobbat med Ingmar Bergman, som ju var verksam under största delen av min verksamhet. Men däremot så jobbade jag mycket med Alf Sjöberg, och det var kul. Han var en stor teaterman. Och tyckte han om en så var det väldigt... Han hjälpte en, han kom med synpunkter. Men han bestämde ju kolossalt mycket. Men han... Ja, det var en fröjd att jobba med honom, tycker jag. Till slut så har jag en fråga som kanske är lite udda. Vad skulle du ta med dig på en öde ö? Ja, jag skulle nog ta med mig tre damer, tror jag. Mm. En väldigt intellektuell. Mm. En som var oerhört sportig. Och en som var väldigt kul. Mm. Sen skulle jag klara mig bra. Mm. Thomas, tack för att du kom hit. Det var bara roligt. Mm. Jag älskar att prata om mig själv. Det är i alla fall lätt. Ja. Jag är jätteglad att du kom hit.